I önskesöndag fortsätter vi med ett mejl från Kjell Larsson. Hej Lisa, jag är en stor beundrare av Ronny Salén i Domsjö som har begåvats med en guldstrupe och ett stort varmt hjärta. Ronny tar sig tid att prata med publiken och låter sina beundrare få önska vad han ska sjunga. Jag har följt Ronny under 2 års tid så jag tycker mig känna honom rätt väl. Ronny har framförallt gjort sig känd genom att sjunga andras musik, framförallt Elvis, Gunnar Wiklund och andliga sånger. Till andliga sånger får man räkna Tack för de stunder du gav mig, som Ronny skrev text och musik till inför sin fars begravning i Nordingrå. Jag vet att skivan finns i Sveriges Radios arkiv, så snälla spela den. Den är från 2001, skriver Kjell. Ber man så snällt så får man som man vill. Sitter här ensam i natten och tänker på allt det som var. Då ser